itemshoppen idag alltså. Den är insane. Jag måste säga att jag tycker det här är det snyggaste skinnet hittills. Alltså jag tycker det är så snyggt. Jag vet inte varför, men påminner väl lite om Deadpool kanske. Precis köpte. Riktigt, riktigt snyggt det är. Kommer med en backbling. Så går det ju så där snabbt att snurra. Riktigt snygg backbling också. Tillsammans med glider och pickaxe. Pickaxen har jag inte köpt. Tycker inte att den är så jättesnygg. Svårt att släppa min haj också. Det är klart jag måste ha den liksom. Men däremot så har jag även köpt denna. Glidern. Den ser riktigt nice ut. Det sprakar lite där bak. Och... alltså det är skönt ljud i den. Det är skönt ljud. Jag diggar den i alla fall. Så jag tänkte vi skulle dra några games med den och se om vi kommer någonstans. Alltså, jag tycker verkligen det ser skitcoolt ut när man fäller ut denna och glider liksom. Det är ett riktigt, riktigt bra skin detta måste jag säga. Så får man en burstock. Det kan man ju leva utan. Inga kistor. Här har vi något. Kan vi kolla här inne, men lät inte som det var något. Den tar vi ju gladeligen. Den kan vi ta med oss också. What the hell? Det var alltså från annat lag här. Det trodde inte jag. Faktiskt. Jag trodde vi var själva. Så där, det hände lite till. Frågan är om... ja, han klarade det, tror jag. Alltså, skinnet. Det ser så bra ut, grabbar. Det ser så jäkla nice ut. Får se om de hänger med, det är inte säkert. Jag ska klippa denna först. Alltså vi är ju bara... är vi 10? Ja okej, 10 kvar. Risky reels även om man hänger liksom. Vilket lag man hamnar i. Det har varit folk i Salty. Säkert kvar folk i Salty, eventuellt i retail. Tyckte jag hörde skott i Salty. Var är mina polare på väg? De är kvar i Dusty, de kommer ingenstans. Negativa med detta skinnet är ju att man syns jäkligt väl alltså. Men återigen, det är fruktansvärt snyggt. Där är ju en. Som inte har lärt sig hoppa. Han kör en JAS. Och minis. Mini. Hade varit gött med en sniper med. Bara kunnat stå uppe och plocka folk.
Nej, vi kör utan då. Här kommer en kundvagn. Jag ser ju inte Anna. Oj, miss. Nu kommer snart hans polare springande. Så jag drar. Åh nej, över mig. Där uppe får du inte vara. Stick med dig! Ledsen, buddy. I got to kill you. Jag måste. Kommer nästa. Tror faktiskt jag pinnar vidare lite. Sen gör vi lite ljud där borta. Han tror jag är kvar. Det gick ändå helt okej där. Han är kvar där uppe nämligen. Så det gick ju som planerat va. Vad gör mitt lag dock? Ja, de är i fight. Det händer någonting i alla fall. Tog man båda dem. Frågan är vad det skott du kommer på. Och där kommer hur många som helst alltså. Det kommer riktigt många där borta. Run boys, run! Så det är nästan, även om jag tycker de är fega, så är det nästan värt att dra till Lonely där borta. Spring med er grabbar. Ni kan inte ta den fighten. Eller gör, ja. In i het luften igen. Chansskott. Bara få lite understöd. Ja, vi sitter ju skiten här, boss. Nej, kört. Det är kört. Skjuta ner hans bas lite, kanske.
Kommer de bara en och en så är det ju lugnt. Ah, nu kommer ju stormen med. Vad spelat, grabbar? Ja då! Kom igen nu, boys. Nu vinner vi detta. Ja, han är borta, man. Det är skinnet som gör det. Det är skinnet som gör att man vinner. Åh, jäklar vad långt vi ska. Den vill jag ha. Den tar jag, grabbar. Vad är alla polarna? Vad gör ni? Kom igen. In i ringen, boys. Du där borta är helt galen. Fight där nere. Hur många kvar? Enemy... Team 3 ligger på 10 personer kvar alltså. Man kan undra var de har varit och gömt sig någonstans. Under vilken stubbe de har legat. Eller sten menar jag. Oh, fight. Kan vara team 3. Ser typ ut som ett helt team. Vem är det som skjuter på mig? Det blir lite nox här och var, va? Det kommer två stycken där borta. Det är bra spelat, grabbar. Kom igen nu. Detta har vi. På oss är det en. Och så mycket loot. Nej! 13 kills och han finishar mig. Nej, det är så surt. Varför sitter han bara och kampar? Vad gör mina polare? Ah, surt. Och vi... Det var typ de två kvar och en snubbe till någonstans. Ja, ah, vad surt. Vi skulle vunnit den. Det kanske vi gör i och för sig ändå.
se hur det går. Oj, fel knapp. Nu åker någon. Där dog han. Hej då. Så det är inga high kills i mitt lag, men... Där har vi sista. Kom igen nu. Klatsch i det. Okej, en till. En till. Där springer han. Det var han som dödade mig. Hämnd. Fail. Så ja. Ja, det är bra jobbat, boys. En första plats, 13 kills med det nya skinnet. Helt sjukt snyggt skin faktiskt, måste jag säga. Tack så jättemycket för att ni tittade. Glöm inte att lämna en like och glöm inte att prenumerera om ni är nya. Så syns vi i nästa video.